här ska jag derivera dy/dx om a är en konstant. Det vill säga jag ska räkna ut derivatan för den här funktionen om a är en konstant. Och här så har jag en 2 som är en konstant och a som är en konstant. Och derivater på konstanter, det är 0. Så dy/dx i det här fallet är lika med 0.